Hej allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Jag hoppas att ni har haft en superbra dag idag. Idag har jag tänkt att göra en så här Josses sminkskola del 1 typ. Jag gick igenom typ lösfransar i en annan video och jag tror inte att jag var jättebra på att förklara det hela. Så att jag fick ganska mycket frågor i efterhand. Och jag får frågor generellt om just lösfransar och hur man sätter dit dem på lättast möjliga sätt. Och det finns jättemånga olika tekniker och det finns olika tekniker som funkar för olika personer. Men jag har kommit fram till en som funkar bäst för mig. Och jag tycker även att den funkar liksom asbra generellt. Så att jag tänker att jag ska dela med mig av den idag. Vilken typ av fransar du ska välja? Det är jätteindividuellt. Har du som jag ganska små ögon, inte jättemycket space, försök att inte välja ett par som är för dramatiska eller för långa eller för tjocka, för att det kommer mest se ut som att du har en svart kant upp mot ögat. Det finns olika typer av fransar. De här har ett väldigt tunt band. Det här är en perfekt nybörjarfrans. Och det är för att de är lätta att böja, de är lätta att sätta dit. Det finns liksom ingen hård kant som gör dem sega och gör att de lyfts upp igen av limmet. Så de här är perfekta. Steg 2, det är att klippa till fransen. I fransen på ögat, försöka kolla ner lite grann. Den här fransen hade kanske gått för mig. Men han är lite lång. Och jag gillar inte när de går in i inre ögonvrån. För att så fort du kommer blinka så kommer det klia eller sticka eller peta där. Börja alltid med att klippa utifrån yttre ögonvrån. Fransarna kommer alltid så här. Så rent tekniskt sett ska de sitta så. Så alltså är yttre ögonvrån på vänster ögat här ute. Och här gör vi ingenting halvdant. Här tar vi den största saxen vi hittar. Steg nummer, vad fan är vi på steg? Steg nummer 4 är limmet. Jag brukar själv köra House of Lashes. Jag brukar använda Duo. Jag kan köra Ardells egna. Men House of Lashes är där jag föredrar alternativt Duo. Det du ska tänka på, det är att du investerar i ett bra lim. Oavsett om du ska använda fransarna en gång eller om du ska använda dem 1000 gånger. För att det är många som kör den här, ja men jag ska bara ha dem en gång. Du kommer aldrig vilja ha lösfransar igen om du använder limmet som är i. Vissa funkar jättebra medan andra är sämre. Så är det med allt. Och jag tycker verkligen att investera i ett bra lim. Det är typ A och O. Just House of Lashes lim tar väl 30 sekunder att torka. Duo tar nästan en och en halv minut. Så då har man lite längre tid på sig. Jag brukar ofta lägga någon typ av ögonskugga eller eyeliner eller kajal när jag kör fransar. När de har tunna band så behöver du inte det. Se bara till att du sätter dem så himla nära din egen frans som möjligt. Jag kommer för sakens skull lägga lite brun eyeliner eller kajal. Det här är den jag fick tag på. Det här är Infallible. L'Oreal's Infallible Gel Crayon i färgen Brownie Crush. Och den är vattenfast och den tycker jag är, den är lite skiljigare så att den går lätt att blanda ut. Så jag lägger den som en tight line fast på övre fransraden. Så jag vrider pennan lite grann för att den ska bli lättare. Och sen så lägger jag bara en så tunn linje som jag kan. Det kan vara en idé att göra en tight line, alltså att du lägger kajal, nu ska vi se hur äckligt det här kommer att se ut, men på den här liksom, här inne, för att fransarna ska se lite fylligare ut, och det är bara att lägga den här mot fransraden och sen dra. Jag brukar vara ganska dålig med det här, för att jag tycker att på mig som har lite rinniga ögon så lägger den sig lite i nedre vattenlinjen, men blinkar man inte för mycket så kanske det funkar. Det här gör ju också att fransraden ser liksom fylligare ut och det är ju det vi vill. Så ja, det är ju ganska logiskt egentligen ändå. Sen innan den här pennan torkar ner eftersom den är vattenfast så kommer jag ta en ganska platt pensel och bara börja smudga ut den här. Och det går ju att göra hur du vill. Du kan smaka ut den, du kan liksom köra, men jag försöker bara tona in den lite grann. Så den inte ska synas så mycket. Sen är det dags att lägga på limmet på fransen. Jag vet inte hur man ska rekommendera det här faktiskt. För att jag själv kör pincett. Så att det vore dumt om jag sa att pincett var dåligt. Det finns små fransverktyg man kan använda. Jag tycker att det är svårt. Det jag kan rekommendera i pincettväg är att använda en lite äldre som kanske inte är jättevass. När jag ska sätta på limmet på fransen, då gäller det att sätta på bra mängd lim. Det ska inte vara för mycket och det ska inte vara för lite. Alltså, och det är typ det svåraste att förklara här, tänker jag.
Jag brukar också försöka att lägga en lite större plutt här i inre ögonvrån, för det är oftast där i alla fall på mig de släpper. Och sen även en plutt på liksom yttre ögonvrån. Och sen försöker jag bara skrapa av limmet på fransen. Ni ser ju ungefär hur mycket lim jag har på fransen. Det är liksom inte för mycket men inte för lite. För att tar du för lite så kommer den torka jättesnabbt och du kommer knappt på den. Ja, och så är det liksom. Och det viktigaste steget är att låta limmet torka. Låter du det inte torka ordentligt, då kommer fransen börja glida omkring när du sätter på den. Och det kommer bli jättesvårt att sätta på fransen. Låt det torka. House of Lashes lim, som ni kan se, jag vet inte om ni kan se, men det blir lite blått, nästan genomskinligt, när det börjar torka ner. Och det är helt vitt från början. Samma sak gäller med Duo. Man ser att det börjar bli lite typ genomskinligt. Och då ser vi till att vi har rätt frans på rätt öga. Sen, ursäkta mina små creases här, så kollar vi neråt och sätter dit fransen. Så nära vår egen fransrad vi kan. Den ska inte sitta på fransarna, den ska sitta på huden. Sen brukar jag, när den sitter i mitten, så brukar jag secure liksom ytterkanten. Och sist men inte minst, inre ögonbrån. Sådär! Hade jag haft båda händerna fria, då hade jag dragit ut ögat och satt dit inre ögonbrån. För jag tycker att den fäster bättre då. Men nu går det inte. Så har du tillgång till en spegel på väggen så är det typ det bästa. Då gäller det att den ska torka. Nu har ju limmet liksom börjat torka så att den kommer inte börja släppa upp. Jag brukar försöka ta tag i den med fingrarna och bara trycka den mot ögat lite grann. Men frans är nu alltså på! Då kör vi vidare med den andra. Och sätt dit fransen på huden. Och det är inte hela världen om du råkar sätta den fel. Du har liksom inte bara så här 38 millisekunder på dig, utan du har ganska lång tid innan den fäster. Men desto mindre du petar runt med det, desto bättre kommer den sitta. Och så var frans nummer 2 på plats. Och som sagt, det är bara att justera. Känner du att den sitter lite dåligt eller att den lutar för mycket neråt, försök att trycka den lite uppåt. Så den inte torkar för mycket neråt. Jag gillar när de petar lite mer rakt fram, men det är ju smaksak. Och den där pricken som jag ser kommer torka ner genomskinligt. Det kan vara så att man får gå över den med lite svart eyeliner. För ibland så torkar de inte helt genomskinligt, utan de blir lite vita ändå. Som ni kanske har märkt så har inte jag målat min mascara än. För att jag tycker att det blir så himla tråkigt när man målar mascaran innan. Eftersom den blir lite kladdig, alltså... Eller den blir lite krispig, den blir ju liksom hård efter ett tag. Så när du inte har mascara, då är dina egna fransar väldigt flexibla. Det går att göra om själva appliceringen om du vill. Och den lägger sig bättre. Lägger du mascaran efter så kommer du kunna trycka ihop den med dina lösfransar. Och dina naturliga fransar kommer smälta in bättre. Det kommer liksom inte bli det här separerade som jag tycker att det blir när man lägger mascara innan. Men det är helt och hållet en smaksak. Så det är bara att göra som du själv tycker. Det sista steget jag kommer ta är att gå in med min favorit eyeliner. Och det här är Clinique's Pretty Easy Liquid Liner. Och den är så himla smidig. Den är jättelätt att jobba med för att den har liksom så små strån. Och det är bara för att gå över eventuellt lim som har torkat ner vitt eller liknande. Just House of Lashes tycker jag är lite svårt att få bort, så att man får vara väldigt, väldigt försiktig. Duo är mycket, mycket lättare att ta bort på kvällen. Du behöver inte blöta upp fransarna med olja eller sådär. Det går, men jag tycker att då förstör man hållbarheten på fransen. Och såna här fransar ska du kunna ha 5-6 gånger
utan problem. Det är bara att plocka bort limmet, liksom limresterna, när du har använt klart dem. Hoppas att den här videon har varit mer hjälpsam än den förra. Gillar ni videon så ge den jättegärna en tumme upp och glöm heller inte att prenumerera på min kanal innan ni går därifrån. Jag är supernyfiken på att höra vilka era favoritfransar är, för att jag är lite sugen på att testa nya. Jag har lite svårt att ha fransar för att jag tycker att jag ser så väldigt sminkad ut. Så att hojta till om ni har några jättefina fransar som ni tycker att jag borde testa. Ha världens bästa dag eller kväll eller natt eller morgon eller när ni nu ser det här. Ha det bra, hejdå!